Klockan är 10:05 och jag sitter här hos min mormor och morfar och vi firar jul. Så kom jag på att jag inte gjort någon video till er idag, men det blir en liten snabbis. Men hoppas ni har en riktigt god jul, så hörs vi. Kom ihåg ta hand om varandra, så hörs vi här i veckan. Men som sagt, ta hand om varandra. Ha det bäst. Ciao.